Välkomna till AI Sustainability Centers session om EUs lagförslag för artificiell intelligens. Jag är Anna Fällender, jag är grundare av AI Sustainability Center. Med mig har jag Christer Philip Forsberg som är vd på AI Sustainability Center. Och självfallet Stefan Larsson, docent vid Lunds universitet, affilierad till AI Sustainability Center, som har forskat en av våra mest erfarna forskare på området kring den social-legala aspekten av AI. Du har publicerat nyligen ett papper kring AI-etiska principer. Och här idag så har vi med dig för att kommentera. För det kände vi ett väldigt starkt behov av att göra. 21 april så kom EUs lagförslag om reglering kring AI. Det white paper som publicerades i september 2020, det här var ju en uppföljning av det. Margareta Vestager presenterade förslaget. Vad jag kände intuitivt var att det var väldigt värdedrivet. Hon poängterade att det var 3 års arbete som låg bakom. De hade arbetat med olika sektorer, experter och tvärvetenskapliga team. Hon uttryckte en viss brådskan att få det här på plats. Och det är ju ett komplement till GDPR. Och vad man också kan säga att det definierar EU ganska brett. Så det här är någonting som kommer få påverkan. Och vi på AI Sustainability Center har ju förberett oss i 3 år på ett etiskt ramverk. Men vad man kan säga som också är positivt, det är att det är värdedrivet och det är, de ser tillitsfull AI som en innovationskraft. Det vill säga att man ser att gentemot EU och eller USA och Kina så kommer det här skapa konkurrensfördelar. Alltså affärsmodellerna kommer bygga på tillit och transparens. Och det ser vi också att IBM har gjort en ny studie kring att 84% av de tillfrågade de tyckte det var top of mind för affären att ha trust, tillit, transparens och förklarbarhet så att de kan nå slutkonsumentens tillit. Så nu har vi ett lagförslag och vi har både push och pull kan man säga. Vi har konsumenter som kräver tillit genom transparens och förklarbarhet. Och vi har ett lagförslag som vi tror kan påskyndas eftersom hon betonade att det var en urgency kring det här. Christer, kan du berätta vilka implikationer får vi? Vad betyder det här lagförslaget? Ja, innan vi går in på implikationer så tycker jag att man ska titta på 3 väldigt intressanta definitioner eller grundprinciper som man lägger i det här lagförslaget. Och den första grundprincipen, och du var lite inne på det, just det här värdet av AI, eller när man ska utvärdera sin AI, sitt AI-användarfall, så ska man ju titta på ändamålet, resultatet ut. Man fokuserar inte på teknik eller någonting annat, utan vad är syftet med AI, vilken kontext ska den verka i, och även utifrån det, vilka risker kan man ha med att applicera den applikationen. En väldigt intressant definition, eller viktig definition, är ju också hur man definierar provider. Man skulle kunna översätta det till leverantör, men jag väljer att definiera det eller översätta det till tillhandahållare. För det är en ganska bred definition av vem som ryms i det här lagförslaget. Och det är egentligen vilken organisation som helst som på ett eller annat sätt väljer att utveckla en artificiell intelligent applikation, att använda den för eget bruk, sälja den vidare eller till och med tillhandahålla den gratis. Så en organisation som utvecklar, tar fram en AI-applikation, använder den internt för eget bruk, är en provider i regleringens mening. Men om det bara är en liten del av en applikation? Ja, det spelar ingen roll heller i enlighet med definitionen som är lagd, utan det kan vara i en hel process eller ett helt arbetssätt eller delar av. Så även om den applikationen är så att säga gömd internt i en arbetsprocess, så kan den så att säga vara en aspirant för att behöva gå in i den här regleringen. Sen också hur man definierar AI är också väldigt intressant, där man
tar ett ganska brett angreppssätt. Vi har ju ofta förknippat AI med machine learning, maskininlärning och sånt. Men i det här lagförslaget så inkorporerar man också regelbaserade applikationer, sådana som bygger på logik och kunskapsbaser och sånt, men också statistiska metoder. Så sammantaget kan man säga alla typer av metodetekniker som man lägger på stora datamängder går in i den här regleringen. Det är nästan som man skulle vilja att det skulle vara en legislation on data and AI. Eller? Ja, eller en legislation of use of huge data. Ja. Data-driven technologies. Yeah, data-driven technologies. Ja. Yes. Datadrivna teknologier. Ja, okej. Okay. Ja. Precis. Nej, och sen kan man ju också titta på att man plockar ju ut ett antal områden där den här tekniken kommer att förbjudas helt och hållet. Och det är ju framförallt manipulerande artificiella intelligenser, det vill säga de som försöker pusha oss till att fatta ett beslut eller agera på ett sätt som vi inte skulle ha gjort om inte AI hade varit där och pushat oss. Men hur vet jag när det är bara så här, gud vad smidigt, ja just det, jag behöver en till kaffekopp till min kollega som väntar. Mm. Ja, så länge behovet finns där, men om du hela tiden får meddelandet köp en kaffekopp, köp en kaffekopp, mm. köp en kaffekopp. Mm. Och till slut, okej, jag köper en kaffekopp då. Mm. Även om jag inte har behovet av den. Det är skillnad om jag har ett behov i bakgrunden. Men sen exakt hur det här kommer att appliceras, det vet vi ju heller inte förrän den slutliga lagtexten kommer. Ett annat område som man också pekar på, det är ju där man använder teknik för att på något sätt samla in information urskillningslöst runt omkring människor. Ansiktsigenkänningsapplikation? Ja, urskillningsapplikationer skulle jag vilja kalla det för. För vi kommer till den här biometri och identifiering via biometri, och det är faktiskt en av högriskapplikationerna som hanteras lite separat sen. Men sen har vi också det här med socialt poängsättande. Mm. Det man gör i Kina nu till exempel, det kommer också att vara helt förbjudet. Vad händer om man strider mot? Ja, helt. Alltså, man har ju satt en direkt böteslapp på det hela. Nu de som är totalförbjudna, det måste man nog hantera på något annat sätt för att bötfälla. Det tror jag inte räcker. Däremot måste man sluta använda den applikationen helt och hållet. Men bötesbeloppet man pratar om, det är ju 6% av årsomsättningen till skillnad från GDPR som då bara är 4%. Mm. Så att, vi får det är tydlig se. Markering tycker jag. Mycket tydlig markering, mycket tydlig markering. Man tittar också på 10 stycken högrisk AI-områden. Den första då som omfattar just biometri, användandet av biometri, den måste hanteras på ett särskilt sätt. För där ska det vara någon form av certifieringsföretag som så att säga på heder och samvete intygar att man har följt regleringen. Ett standardiserat certifieringsinstitut. Ja, precis. Ett certifieringsinstitut, kanske Norske Veritas, eller fall uppkommer något nytt sådant institut. Men sen har vi 9 stycken andra applikationsområden där det räcker med en egen certifiering. Men där jag faktiskt tror att finns det en tredje part som kan gå in och garantera, så väger det nog tyngre, framförallt utifrån de siffrorna att presentera med transparent 84% och så vidare. Kanske större tillit till att en tredje part intygar än att du själv på heder och samvete säger att jo, men vi har följt allting. Mm. Mm. Ja, vad mer finns att säga runt omkring det här? Det är ju också att just för högriskapplikationer så ställer man också väldigt långtgående krav på tillhandahållaren. Det vill säga den som låter utveckla en applikation. Det handlar om robusta riskhanteringsprocesser, kvalitetssystem. Man ska till och med ha ett system för att monitorera applikationen när den väl är i drift för att säkerställa att den inte så att säga löper amok. Man ställer stora dokumentationskrav. Det vet ju vi som jobbar med ett AI-etiskt ramverk att det krävs ju en ny governance-struktur. Det krävs nya processer, nya team och nya strukturer. Ja, nya verktyg
kan gå och komplettera vissa strukturer, men en hel del behöver ju tillkomma naturligtvis. Så att det kommer vara intressant att se hur man så att säga tar och implementerar till slut de här strukturerna. Det man också pekar ut är just för högriskapplikationer, så måste det ju skrivas någon form av intyg, certifiering, egen certifiering eller från det här certifieringsorganet då, på att du har följt regelverket. Och det går in i EUs databas? Det går in i EUs databas till slut, ja. Och du ska också CE-märka din högriskapplikation. Så att för många... Hur ofta? Ja, alltså... Det är ju först när du så att säga releasar eller när du sätter applikationen i drift. Men sker det större ändringar på applikationen så måste förfarandet gås igenom en gång till. Så. Men du som har jobbat med GDPR och digital transformation, kommer det här kräva mer arbete än GDPR att ändra på strukturer och processer? Ja, det ställs ju långtgående dokumentationskrav vad gäller förklarbarhet, transparens på din artificiella intelligens. Och just det här med förklarbarhet, att kunna då dokumentera och förklara på vilket sätt har applikationen kommit fram till det här. Slutsatsen, rekommendationen, på vilka data, på vilka grundval har den gjort det och så vidare. Det är vi nog inte så vana vid. Men jag tänkte också spela in, Stefan, när jag pratar så låter det ju som att ja, det finns ju en hel del utmaningar och allting kanske verkar solklart i den här regleringen. Men du har identifierat några oklarheter kanske och även saker och ting som behöver belysas djupare innan vi går. Ja, alltså jag tycker du sammanfattar ju föredömligt här, men det är som du säger med vissa ordval, alltså när det blir juridisk text av det så är ju de explicita orden väldigt viktiga, och jag skulle nästan dra det ännu längre, du sa att vi kommer inte veta exakt förrän det har blivit lagstiftning, och jag skulle nästan säga att vissa av ordvalen kommer vi inte veta ens då, utan de kommer prövas, ja. Typ ord som detrimental är ju en sån där, alltså vad är då skadligt för slutanvändare? Det kommer ju behöva definieras, det är väldigt svårt. Det finns en rad sådana där terminologier som kommer slötas och blötas i processen fram och som även, oavsett hur de landar, kommer det vara lite svårt att avgöra. Typ den långa terminologin kring biometri tycker jag är väldigt intressant. För det är ett sånt där omdebatterat område i, liksom över hela världen, och det finns vissa organisationer förespråkar ju en strikt förbud mot användningen av ansiktsigenkänning just då. Och så att, och formuleringarna här är ju att det är ett förbud, men det är också mot ett förbud mot vad man kan kalla realtids biometrisk identifiering på distans. Så det är en väldigt lång liksom, terminologi som följer med, och då blir frågan från juristhåll blir ju så här, om det inte är realtid då, om man fördröjer lite grann, kringgår man det då? Vad betyder identifiering? Betyder det liksom personuppgifter och individ, eller kan man liksom komma runt igenom om man bara sorterar människor som inte då är individuellt identifierade? Sådana där frågor, det är att gå lite långt att ta ställning i dem. Men jag tänker att det är sådana där saker som kommer att brottas kring framöver. Och även om de landar i lagstiftningen så kommer det vara en fråga för liksom praxis och avgöra vad det ska landa. Ja, men det tycker jag att det här visar också. Förlåt, jag avbryter, men det visar ju att de här ramverken och den här conformity till certifieringen, det kommer ju sätta och belysa många etiska avvägningar som man måste ta i. Det finns ju en avvägning mellan förklarbarhet och hur precis modellen är, hur performance. Och där kan det ju vara ett avvägande mellan, ja men vi kan, om det är om det gäller ett liv som står på spel, då vill man ju hellre att den ska vara mer precis och performa så bra som möjligt. Och då vill man ju inte ha avkoll på förklarbarhet. Alltså, det sätter ju allt till sin spets, och man måste titta fall på fall. Vad är det här för kontext? Och det kan ju organisationerna och företaget själva utifrån deras användarfall. Måste de hjälpa? Man behöver ju få hjälp att synliggöra vad finns avvägningarna och hur är de
kompatibla med den etiska värdegrunden hos företaget i fråga. Jag tycker på den lite större nivån där du anspelar lite på den, det är ju att man kan ändå, man ser ju några stråk här som är väldigt viktiga att peka ut. Det vill säga, EU säger, för EU hade ju möjligheten att göra sektoriella lagstiftningar eller kanske lägga sig mer mot frivillighet så att man liksom stöttar mer branschkoder och så. Men när det gäller det de kallar hög risk så är det ju inte så, utan då säger de, vi kör generellt hela EU, alla sektorer. När det gäller hög risk så ska det vara mycket dokumentation och liksom, utvärderingar innan man placerar det på marknaden. Så att det är ju liksom, det ska klaras av transparensbedömningar, risknivåer, allt ska klaras av innan det landar på marknaden. Vilket är en ganska stark, liksom, EU pekar med hela handen här på något sätt. Många skulle nog liksom hellre sett mer finlir på sektorer och ja, vissa parter skulle hellre se mer frivillighet, we got this ungefär. Medan EU säger inte så, utan rör sig ganska starkt här då. Mm. Det tycker jag är intressant. Och det är också en fråga som spelar, det, är ju, det blir inte bara en inom europeisk fråga heller, utan det här blir ju relevant för andra stora. Typ OECD utvecklar också ramverk. Hur kommer de påverkas där? Och hur för sig EU kontra i sina liksom andra typer av förhandlingar med USA till exempel, som du nämnde, den här lite större nivån också. Det blir ju avgörande. För de frågorna också. Ja, många forskningsområden att djupdyka i, men vi hoppas att det här var värdefullt för er lyssnare. Vår genomgång, analys och kommentarer till det här lagförsvaret. Vi är ju övertygade om att det här gör ju att vi kan lita på våra AI-innovationer och AI-applikationer, och det här är någonting som är ett uppvaknande i positiv bemärkelse. Även fast det finns utmaningar. Så stort tack för att ni lyssnar och tveka inte att höra av er på aisustainability.org. .org. Hej då! Hej då! Hej! Tack Stefan! Hej!